24.70, Pontus drack av misstag en giftig vätska som är så här, 20 timmar senare mäter man på ett sjukhus att han har 3,75. Okej, så har vi 20 timmar senare så har han 3,75. Det är det första koordinat som vi har. Okej. I blodet av den giftiga substansen efter ytterligare 8 timmar, så alltså 28. Vad blir det? Har halten gått ner till 2,19. 2,19. Okej. Vi antar att halten avtar exponentiellt. Det betyder vi ska använda y är lika med a eller c a upphöjt till x. Det är den som vi ska använda. Ska vi börja med y är 3,75 är lika med c multiplicerar med a upphöjt till 20. Om vi vill lösa ut c så dividerar vi båda led med a upphöjt till 20, a upphöjt till 20. Så får vi c är lika med 3,75 dividerat med a upphöjt till 20. Där. Den nästa punkten kan vi använda här. Så har vi 2,19 är lika med c multiplicerat a upphöjt till 28. Om vi dividerar båda led igen med a upphöjt till 28, a upphöjt till 28, så får vi c är lika med 2,19 dividerat med a upphöjt till 28. Så ser ni att den här är lika med den. Så sätter vi in dem i en ekvation så har vi ...2,19 dividerat med a upphöjt till 28 är lika med 3,75 dividerat med a upphöjt till 20. Okej. Så om vi multiplicerar båda led med a upphöjt till 28. Först då. A upphöjt till 28. Så den här blir 1. Och sen om vi dividerar båda led med 3,75. 3,75. Så får vi. Den här blir 1. Så har vi här uppe nu. A upphöjt till 28. Det är där med A upphöjt till 20. Är lika med 2,19. Det är där med 3,75. Förenklar vi ännu mer så har vi A upphöjt till 8. Alltså 28 subtraherar med 20. Så får vi 2,19. Dividerat med 3,75. Så vi tar en åttondel på båda. En åttondel. Åttondel skulle ta. Och nu då är 219. Dividerat med 3,75. Upphöjt till. En åttondel. Jag vill inte räkna ut den därför att då kommer jag att avrunda. Så det vill jag undvika. Jag ska ta en annan penna istället. Så nu har jag. Jag ska räkna ut C nu. Så har jag C. Är lika med. 3,75. Dividerat med. A som är 2,19. Dividerat med. 3,75 upphöjt till en åttondel upphöjt till 20. Det är mycket att skriva men det är bättre. Så har vi C är lika med 3,75 dividerat med 2,19 dividerat med 3,75 upphöjt till om vi tar 20. Oops.
Det låter för mycket. 20 dividerat med 8 så får vi 2,5. 2,5 skriver jag här. Okej, så min funktion nu är y är lika med 3,75 dividerat med 2,19 dividerat med 3,75 upphöjt till 2,5 multiplicerat med a är 2,19 upphöjt till en åttondel. Nej, båda där ju. Dividerat med 3,75. Och sen upphöjt till x också, så det har jag x där uppe. Okej? Det är min funktion nu. För frågan. Finns det möjlighet att det blir en 15? Så om jag sätter in den här nu då. Y är lika med 15. Finns det något att det blir 15? Så om jag kan testa mig fram kanske. Innan jag löser den. Därför att kanske det är onödigt att lösa den. Ska visa min skärm här. Så ser ni min skärm här nu då. Så om jag dividerar den. Så 3,75 dividerar med. Om jag tar ett parentes där. Två parentes kanske ännu bättre. 2,19 dividerat med 3,75. Så upphöjt till. Upphöjt till 2,5. Och sen stänger jag den. Varför vill jag veta när x är 0 här? När x är 0, allting den här blir 1. Så jag vill veta från början vad det min c. Så det var 14,38 mikrogram, det va? Mikrogram. Det hon har inte gjort. Så om jag skriver min igen. Så det betyder att den här har inte gjort. Så om vi skriver a nu då här. Vi har c är lika med 14, vår c här. Om ni räknar den här c, den här c. Ursprungsvärde är 14,39 mikrogram kanske det. Mikrogram. Så svaret är nej. Ska vi titta på B-frågan. Beräkna förändringshastigheten för halten av det giftiga ämnet i blodet då det går 30 timmar. Ska vi titta på B nu då? Frågan B. Lite svårt. Jag har bara gjort så det lite så att jag får chans att skriva någonstans här. Beräkna förändringshastigheten för halten. Så vi har nu i. Opsen. Där vi i. Är lika med. Om ni tittar på c multiplicerar med a upphöjt till x. Så om jag räknar den här då. Kanske vi kommer att få ändå lite, vad är det för värde? Så har vi, jag kan ta parentes, 2,19 dividerat med 3,75 upphöjt till 1 dividerat med 8. Så fick jag a där är 0,935 kan jag skriva. 935. Okej, och sen har jag använt 14, kanske jag kan använda C som är så blir lite bättre. 14,388 kanske. 388. Det är den som jag kan använda C. Som jag har i prim på den här nu då, så har jag C multiplicerat med ln av A multiplicerat med A upphöjt till X. Så C är 14,388 ln av a, vad är a? 0,935 och sen a igen 0,0 inte 6. 935 upphöjt till x. Och frågan är 30 timmar,
Så ska vi titta, x är 30, så har vi y prim. 30, så har vi. Om jag sätter in 30 där, så har jag 14,388 ln av 0,935. Multiplicera med 0,935 och höj till 30. Så får jag 14,388 multiplicera med ln av 0,935. Multiplicera med 0,935 och höj till 30. Så får jag negativ 0,129 eller 13. Mikrogram per timme. Alltså det minskar. Har en redan hastighet som minskar. Efter 30 timmar så har den hastigheten 0,13 mikrogram per timme. Okay, den minskar så mycket. Ska vi titta på C. Jag kan ta en annan penna. Ser C. Vilken är den biologiska halveringstiden för det giftiga ämnet? Så om vi har y är lika med c som är 14,388 ln av 0, nej, ingen ln. Hur ska jag göra det? Nej. Jag behöver inte den. Jag behöver inte den här. Jag kan kanske göra bara så här. En halv, 0,5 är lika med. Det spelar ingen roll vad det blir i C. Men jag måste ha 0,935 upphöjt till x, den som är viktigt. Så har vi. Jag tar log av 0,5. Och sen log av 0,935. Jag har inte gjort den här innan, så ni förstår väl kanske att jag experimenterar just nu. Så x log 0,935 log av 0,5. Om jag dividerar båda led med log av 0,935 log av 0,935. Så får jag den här som 1, så har jag x. Halveringstiden är log av 0,5 dividerat med log av 0,035. Varför 9,35? Okej. Tänkte väl att någonting är fel där. 9,35. Så får vi 10,3, cirka 10 timmar. Och i eran bok har de skrivit x är lika med 10,3 timmar. Därför den som jag fick egentligen är, jag skriver den som jag fick, varför jag har bestämt 10 timmar. 10,3133. Ni får räkna själv om ni vill. Ja, tre gillande siffror. 10,3 timmar. Så halveringstiden på den här, alltså när den har nått halva mängd, då är det 10,3 som gäller. Cirka är det inte exakt.